Oh, he's so sad. He's so sad. And I claimed his weapon as well. Oh, he's so sad. What the fuck am I doing? What the fuck? That's an illegal shot. And that's another illegal shot. What the fuck? Guys. Guys. Oh my god. Report Lek. Oh my god. Ay, ay, ay. No, no, no. Yo, get on. Oh, how are you? Oj, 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 what? Ja, det ska vi göra. Oh, han är så ledsen, han är så jävla ledsen! Lodo löper för killen. Men jag får honom! Nej, jag fick två stycken olagliga HS där. Nej, vi gör den här. Sätt dig på den till höger. Ja, det här är lustigt. De är köra. De har förlorat. Mid. Mycket mid. Ja, de har förlorat. Jag laddar om. En under A, minus 80. Sista på A-ramp, minus 80. Okej. En mot lång. Sista lång. Nej, ekigt. Åh, alltså det är så jävla bra! Eller vad? Folk korta. Jo. Jag tror det är två åtminstone kort. Johan, kommer du eller? Ja, det är fint. Grim, vad, hur fan fick du två? Skärp dig. Ja, det fan inte. Nej, sista är på sajt. Mm, jag är döende. Inte riktigt. Nej, du är överlevande. Nåt va? Ja, jag tar den. Du är så jävla överlevande. Men va? Okej, vi kommer inte gå B nu. Vi kommer inte gå B nu. Okay. Upp Conne. Tack Conne. Ja, det är en, alltså, typ Conne. Jag har inte annat. Jag Fan, jag har inte ABC var han jämnt. Vänta. Du, kommer du ner heaven typ eller något? En heaven, en heaven. Du tar han? Jag tar han bakom. Gömmer bara. Sten gömmer. Jag är den enda kvar. NEJ! Nej, det är så nära, Lek. Ja, det är så nära. Flash B. Får ramp igen. Oh, let's go! Johan hoppade tillbaka ner. Den står i hörnan. Bomb droppade mid. Nej, det är ju rampen. Förlåt mig inte att alla var där. Förlåt mig, jag sa helt fel ord. Snyggt. Snyggt. Du hör det sista av silo. Eller uppe. Jag måste hålla. Det där är den sjukaste klutchen alltså, vad i helvete, jag sa överlever det, det är så jävla fint. En ramp uppe. En till. Jävlar, jag är bra. Anka, anka, anka. Minus 83. Har ni nejda kort? Grim. Ja, du dör ansett.
Vill det under alltihopa? Han är, han som var på i har lämnat. Ja, jag har han. Jag är bakom han. Let's go. Sista var A-site. Eller något. Akta dig. Oh. Det var han, ja. Två kort. Två kort. Okej. Okay. Där har vi. Rätt hit. Vad i helvete du ska... Vad i helvete? Men alltså, jag lägger asvicke. Stäng av! Stäng av! Let's fucking go! One library. Behind of you, Lee. Hi. Okay, I'm doing something crazy. Yes, yes, yes. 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 Yeah, he's watching short. Check life. The other one have 10 HP. Low HP. Yeah, yes. Low HP. Maybe pit? No, no, probably. Yeah, a lot. Nice! Nice. Well played. Let's go! Throwing flashbang. Nice. Throwing fire. Grenade out. Grenade out. Short coming. Throwing smoke. Too long, I'm going too long, too long. Too long, bro. One more. Library. Ace, boys! Nice. That's an ace! Nice. Let's go! Good job, bro. Två sight, en träffade. Träffar inte. Sista skjut. Så jävla snyggt. Jag kan överleva här, bara så du vet. Du kan det. Jävla dynamit-harrig alltså. Nej, han sticker. Säg vad han. Ja, vi ligger. Och AK. Ja, bra. Båda har oss. Det är så jävla bra. Det var inte mening. Nej! Det är det sjukaste jag sett. Hon är säker, gamla Bettan. Hej, lampor mig. Bra plant. Inte planta för anka. Nej, det kan ta sight. Du vill inte ha dubbel AV. Let's go, let's go. Jag kan överleva här. Ah! Du, va? Ja, jag hade inte plattat standard nu. Nej. Ah. Ska vi spara det? Den har du. Snyggt problem. De har ingen aning vart du är. Shoot! Nice. Bra. Bomben ligger lite runt. Vi måste vara med här med bomben. 20 sek, låg upp. Kom. Någon bil. Bomben ligger uppe, det är dåligt. Den är 80, han är kört. Fake planta. Jalla! Det är jättebra! Sjukt bra! Jag har sett det av en match. Bra.
quick. Sista var mot church. Sista church. Hide, hide, hide. Blue. Heidi. Han är låg banan. Snyggt. Ja, du, han är låg nu, måste han ju vara. Ja, jag får ju inte göra något här, Johan. Förlåt. Han var där i rummet där. Hade han inget vapen, den kuken? Han har ju smått. Oh, jag fick visst göra något där! Höger sida pelare, jag är lite skadad här uppe. Det går så dåligt! Bomber droppar upper mid. På... Fan. Som sagt, bomb ligger upper mid. Okay. Nu är den på kort. Oha! Nice. Default. Jag tror att springa som fan. Nice! What the fuck? Jadå! Snyggt! Akta CT, du måste göm dig. Jag måste hjälpa till med AV. Bom, menar jag. Aj, fitta. Den är bra. Kom eller vidare. Enkel clutch. Det här är en sån jävla enkel helt klutch. Outplayad alltså, så. Det, jag gillar hur typiskt Hild-klutch det var dessutom. Man kunde nästan liksom veta hur de skulle röra sig bara för att Hild är så jävla... Jag älskar den här posten alltså. De blir så tagna off-guard när man står här. Jag blev tagen off-guard när jag stod där! Man kan ju höra det fikta väl därför. En kommer lower banan. Min bara. Går upp mot B nu. Kniv på sista. Ja, jag har kniv. Asså, det är verkligen inte det.